Ja, då är det dags att putsa pokalerna, för nu är det snart dags för årets första klubbtävling. Nu på söndag den 24 april med första start klockan 12.00, då är det invigningspokalen som ska spelas. Då är det alltså en särskild herrklass, damklass och juniorklass, och det är endast för klubbens medlemmar. Och med stort glädjen kan jag också nämna att årets sponsor för alltså invigningspokalen är alltså Olka Golfresor från Göteborg som vi samarbetar tillsammans med. Så vad med nu på söndag, det är invigningspokalen, dags att tävla på Hulta Bollebygd Golfklubb.